Allt liv på jorden består av proteiner. Inklusive musklerna så låter mig lyfta den här vikten. Att studera proteiner är oerhört komplext. Som tur är har vi algoritmer och datorer till vår hjälp. Jag heter Erik Hartman, jag kommer från Lund och jag forskar på Lunds universitet. Jag forskar i fälten infektionsmedicin och artificiell intelligens. När jag inte sitter vid datorn här på Lunds universitet på labbet så är jag mycket på Lunds tyngdlyftklubb där jag tävlar i styrklyft och också med i universitetslandslaget. Under gymnasiet så fick jag vara del av vissa projekt och jag, så småningom så var jag också en del av utställningen Unga forskare, eller det som kallas forsknings-SM. Och där så gjorde jag så bra ifrån mig att jag även fick representera Sverige på det som kallas forsknings-VM eller Intellizer. Unga forskare väckte verkligen ett jättestort intresse för forskning och vetenskap hos mig. Och efter min tid i Unga forskare så började jag plugga på LTH och vid sidan av mina studier så började jag också forska inom medicin. Nu är vi på ett av laboratorierna i Lund där vi har en maskin som heter massspektrometern som hjälper oss att utifrån ett enda blodprov få ut jättemycket information om bland annat vilka proteiner som finns i det. Med hjälp av den här maskinen så samlar vi in väldigt stora mängder data och det är med hjälp då av maskininlärning, artificiell intelligens och de här metoderna som jag utvecklar som vi faktiskt kan sammanställa den här datamängden ner till koncept och insikter som vi kan använda i sjukvården. En av de stora utmaningarna inom AI-forskning är att man faktiskt inte vet hur de här artificiella intelligenserna fungerar. Och det är också därför väldigt svårt att lita på dem, till exempel i en sjukhusmiljö. Vi kan tänka oss att den här lådan är en AI-modell. In kommer ett blodprov och ut kommer en diagnos. Men vi vet ju faktiskt inte hur den här AI-modellen har kommit fram till diagnosen. Min forskning går ut på att öppna lådan så att läkare runt om i världen kan förstå hur AI har kommit fram till diagnosen och därmed också lita på den mer. Att få det här stipendiet innebär ju dels att jag får en validering för min forskning, men framförallt så erbjuder det också de här finansiella medlen som gör att jag kan samarbeta internationellt med olika universitet. Det känns oerhört bra och jag är extremt tacksam över att ha fått det här stipendiet från Anders Wall och hela stiftelsen.